G står för gran och 22, det är alltså trädets höjd vid 100 års ålder. Vi har ärvt en skog och vi behöver inte skövla skogen. Men däremot så ska den ju skötas och så måste den gamla skogen, den måste avverkas. Den är olönsam att ha kvar för länge. Så vi har försökt sköta det här så bra som möjligt. Det är en jättefin fastighet som ni har. Ja. Och sen har jag hela tiden haft tanken på att få så billig skatt som möjligt för avverkningar. Så vi har 30% skatt. Över det så avverkar vi inte mer. Eller också skjuter vi över det till skogskonto till nästa år. Och det tycker jag är förståndig ekonomisk politik i skogen. Man kan ju säga det att det här är en sparbössa som verkligen har utvidgat sig. Och framförallt med sista årens utveckling så har ju värdet på skog blivit väldigt, väldigt tilltalande. Skog är någonting som är alldeles fantastiskt att äga, men det är också lönsamt. Ja, Magnus, har han rätt? Ove? Ja, det har visat sig att över åren om man förvaltar det här på rätt sätt så har värdena stigit. Och det visar LRF Konsults liksom statistik på att äga och förvalta skog. Så att det har han rätt i. Och det är liksom viktigt också att ha den här planen, för att ska man till exempel köpa skog så finns det väldigt mycket bra skatteregler här med rationaliseringsförvärv, skatteavdrag, skogskonto med mera. Så att det är en komplex värld, men det går att liksom planera och sköta det här på rätt sätt. Kan man låna pengar för att köpa skog? Ja, man kan låna pengar på skog, och kommer det kunder till oss så gör vi alltid upp en plan ihop med skogsägaren så att det känns rätt. Så man får liksom en plan över tiden. Och de viktigaste tiden när man har skog, det är de första åren när man gör avverkningar så att det blir rätt. Så att man är, det är positivt att äga och förvalta skog. Och framförallt då när det är många skogsägare som har väldigt lite lån. Så det finns potential att låna och skaffa mer skog. Det finns det. Men jag då som inte har någon skog, skulle jag kunna låna pengar och köpa skog? Ja, det kan du göra. Sen kanske vi kräver en större egen insats utav dig då. Ja, då, där stöpte. Nej, det betalar de för dåligt från Stora Hänsa. Du får mera pengar. Men det är så här skogslånetak, ja. Precis som man har bolånetak. Det finns eller? Tak liksom, det finns ja. Det. Och då är varje fastighet är unik, så att säga. Okej. Okay. Jag undrar, Gabriel, är det bra att köpa till skog, så att säga, eller att köpa skog överhuvudtaget i vissa lägen? Absolut. Det kan vara jättebra att köpa skog, och som skogsägare har ju, som Magnus sa, ett väldigt bra förhandlingsläge, framförallt skattemässigt med fördelarna med rationaliseringsförvärv, och även de fördelar kan vara att ha en större fastighet som en brukningsenhet. Så det är absolut jättebra, och tittar man på skog så har det utvecklats enormt till värdet på skogen som vi ser i vår mäklarstatistik, men även man jämför med andra placeringar, till exempel aktier, så har det varit en minst lika bra utveckling om man jämför 50 år bak i tiden. Och då är det bara värdet på skogen, det är inte avkastningen inräknat i. Men då är det inte så stor mening för mig att köpa någon skog nu. Jo då. Men vad ska man tänka på då mest när man säljer skog? Man ska tänka på det att det måste ju inte vara det vi sa tidigare, att det måste vara slutet på någonting när man säljer skogen. Det kan vara början på något nytt, att man går in och köper ett nytt skogsinnehav. Många har ju känsligt med att det är en gammal familjegård. Men det kan också vara möjligheten att man till exempel i ens liv passade inte att ha den skogsfastigheten. Det kan vara många delägare som inte kommer överens. Då kan man få det här värdet och göra någonting bra för ens familj i dagsläget. Annars är det viktigt att man tar hjälp av kunniga människor, kunniga mäklare som kan branschen, som kan ta fram bra uppgifter. Grunden är alltid en fastighetsförsäljning, är alltid en bra skogsbruksplan. Och en bra mäklare tar fram bra underlag till köpare och spekulanter. Det är också viktigt att de kan räkna och få fram en bra kalkyl på det hela. Finns det, Anna-Lena, någon ekonomi i att tänka klimat och miljö i en skog? Det kanske är svårt att se det på kort sikt, men klart, ser man på längre sikt så tittar vi på
ur landets synvinkel så att säga, så finns det stort värde i att man kan använda en kretsloppsanpassad råvara, att vi kan byta ut fossila bränslen mot att använda bioenergi. Så där finns det naturligtvis en stor vinst att göra om man tänker så. Kan man använda mera delar av skogen idag? Liksom, ja, man, jo, ja, men det gör man ju. Vi har ju ett uttag av bioenergi. Vi använder stubbar, vi använder grenar och toppar och så vidare. Så att det görs ju ett mycket större uttag idag. Det finns ju också negativa effekter av det som man måste tänka in också. Att man kanske måste återföra aska och så vidare så att vi inte får negativa effekter på marken och markens uthållighet. Mm. Men vi använder ju och nyttjar skogen mycket mer idag än vad, ja, bara 10 år tillbaka i tiden. Man kan ju också miljöcertifiera sin skog, Börje. Vad är det för någonting? Jo, det är certifiering känner alla till tror jag idag. Men skogsbolagen har ju varit ganska tidigt ute med att certifiera sitt skogsinnehav. Men nu kan man även som privat skogsägare certifiera sin skog då. Och då finns det ju två organ som vi arbetar med. Det är PEFC och FSC-organisationerna som vi som likvärdiga är då organisationer. Ja, det kan man säga. Och de kontrollerar då att vi sköter skogen som vi har sagt att vi ska göra. Och det roliga är att många skogsägare fyller ju kraven för att ha sin skog certifierad utan att veta om det. Vad är det för krav då? Ja, det är bland annat att man ska ha då en grön skogsbruksplan som de här. Alla våra planer är gröna. Det är att man också lägger in värden för naturvård bland annat då. Men sen innebär det att man egentligen går igenom en checklista som skogsägare, att man följer till exempel lagar och förordningar, att man inte använder miljöfarliga produkter i sitt skogsägande. Och sen att man avsätter minst 5% av sin skog till naturvård, ska man säga. Och sen att man använder generell naturvård när man avverkar i alla åtgärder man gör. Och det gör ju alla skogsbolag idag. Så att man kan stämma av det här med den man samarbetar med om min skog skulle kunna få ett certifikat. Ser du i din framtid att all skog kommer att vara certifierad? Att det kommer att bli ett krav liksom från konsumenter som... Ja, skulle kunna bli så faktiskt. För att det är ju så att vi gör inte det här för vår egen tycker att det är roligt, utan det är ju att slutkonsumenten på många ställen kräver att produkten är certifierad. Den färdiga produkten, trädgårdsmöbler, är väl det enklaste man kan se nästan. Där är nästan alltid certifierat virke. Och det är inte så att vi får mer betalt för att vi levererar certifierat virke till slutkund, utan det är ett krav från slutkunden mer eller mindre. Så att det som skogsägare kan bidra med är egentligen att utöka vår konkurrenskraft i Sverige att sälja våra produkter. Man blir det mer lönsamt, tror du, om man har certifierat skog? Nu är det det. För tillfället så har man en extra krona för, eller man får ett extra tillägg om man har certifierat virke då. Så det är det. Jag undrar Anna-Lena till slut. Tycker du att alla som äger skog ska ha samma målsättning med sitt skogsägande? Nej, det tycker jag inte. Hur ska det kunna skilja sig åt då? Jag kan ju referera bara till de här beställarkompetenskurserna som jag pratade om att vi har haft de två senaste åren. Och en fråga som vi har ställt till markägare som har kommit och varit med på de här kurserna är: vad har du för målsättning med ditt skogsbruk? Och vi får nästan alltid lika många svar som det deltagare med på kursen. Det spretar åt alla möjliga olika håll och det är helt okej så länge man följer rådande lagstiftning. Men det som oftast ändå utkristalliserar sig, det är några mål som så att säga nästan alla har gemensamt. Och det är att man vill ha en värdetillväxt på sin skog. Man vill lämna över någonting som är bättre än det man tog emot. Jag tror att du, Gabriel, också sa det. Man vill vårda traditionerna. Farfars tall som står där borta på hygget, han sparar den ska jag också spara. Och sen där rekreationsvärdena. Så att det är det som ständigt går igen hos nästan alla markägare. Sen kan det spreta lite grann hit och dit där inom så att säga, och det är helt okej. Okej, tack ska ni ha så länge. Nu undrar jag då, Börje, du som jobbar med det här dagligen, hur ska vi gå vidare härifrån nu? Ja, bland annat så kan man ju prata med mina kollegor som finns här, rutiga grabbar och tjejer. Är det någon skogsägare som har sån här skjorta så otur för er. Då är ni virkesköpare eller stora Enso-folk idag. Men de kan ni prata med efter att det här är klart här inne. Och framförallt titta på hur den här webbaserade skogsbruksplanen fungerar online. Vi har lite stationer här ute. Och sen kanske även få in en offert på vad skulle en skogsbruksplan kosta för mig. Men först kanske man inte ska säga. Jag tänkte avsluta med en film. Okej, om familjen. Ja. Pappa har nu på senare tid jobbat mycket med Stora Ensos virkesköpare. Varit väldigt nöjd
Men det är också viktigt att jag får en egen relation till den här virkesköparen. Jag ska känna mig trygg framöver också när jag sitter i Stockholm att det sköts bra. Du ser vad som redan håller på att hända, att en del träd faller i kull och blir vindfällen. Så att jag skulle råda dig att skulle du göra någon åtgärd i det här beståndet så skulle du inte gå in och gallra, utan då är det bättre att slutavverka det här beståndet istället. Mm. Okay. Idag har vi ju haft en första exkursion på det här skiftet och vi har tittat på olika avdelningar och tittat också på möjligheten att göra en avverkning. Och Märit är intresserad av att göra en ganska stor avverkning, mycket, mycket gammal skog. Och det är väl kanske inte det första man ska göra när man tänker ta över en fastighet. Men jag godkänner det här, jag tycker det är bra och dessutom har vi haft lite utgifter för att förvärva ytterligare en fastighet så att det passar bra, jag är med på noterna. Ja, när man är skogsbonde på distans, som jag nu är, så är det klart att skogsbruksplanen är den kontakt jag har med den. Jag kan alltså se hur skogen ser ut, hur den har utvecklats, vad som händer. Och det kan jag plocka med även om det är opraktiskt. Det är lite problem med lakanen, i synnerhet när vi alltså har som vi 10 stycken skiften på 3 stycken hemman. Det blir så rörigt och så besvärligt att se det. Det som är nytt nu, att få in det här i datorn, det är framtiden. Och är man gammal som jag så har jag alltså inte stått på för att få in det i min dator än. Men nu hoppas jag att Märit är mogen för att ta över och att hon då tar det som första åtgärd att plocka in det här i datorn. Jag tycker vi löser det mesta på nätet nu för tiden. Det är bankaffärer, det är kontakt med kollegor och vänner via Facebook och att man då till och med kan sköta sin skog på nätet tycker jag är bara en del i det livet vi lever nu och ser som en otroligt stor fördel. Jag kan titta på det när det passar mig och veta att det är så här ser det ut just nu och att man dessutom då kan få tips om eller att det plingar till när det är dags att göra någonting, en röjning, en avverkning. Det känns som en rolig sak, en spännande sak och kan man dessutom tjäna lite pengar på att göra bra val och strategiska val så är det bara bra. Ett råd som jag skulle vilja ge är att börja prata med den äldre generationen och få reda på lite grann hur de har gjort. Och genom det så får man vilka man ska prata med och diskutera vidare. Och alla är så positiva i det här. Så jag tycker det här ska bli jättespännande. Och det är min resa som börjar nu.